Hit! Arm, höft, knä. Det är halvjobbigt. Ja. Jag svänger bra ändå. Nu byter vi. Det är bra början där. Avvaktande men okej. Avvakta inte nu grabbar. Emilio, varsågod. Ja, bättre. Nu är vi i de stora fjällen. Patrik. Hej. Hej nu då. Agnes. Agnes. Välkommen. Hej. Hello! Can you hear me? Det är filmvisningen. Film time. Yeah.